Gör kalendern till din startsida. Den normala vyn du har när du öppnar din Outlook, det är inkorgen som första sida. Och då är det väldigt lätt att man blir e-poststyrd istället för att titta på vad man har planerat. Ett tips är att göra kalendern till din första sida. Den inställningen hittar du under arkiv, alternativ och sen väljer du avancerat. Där finns en inställning som säger starta Outlook i den här mappen, och standardinställningen det är normalt att där står inkorgen. Om du då väljer att klicka på bläddra och sen klickar du på kalender istället och sen okej, så står det nu starta Outlook i den här mappen och där står kalender och så okej. Det betyder att nästa gång som du öppnar din Outlook, då kommer din startsida att vara kalendern istället, och då lovar jag dig att du inte kommer att missa de grejerna du har planerat. Prova det där några veckor så får du se om du trivs med det.